Det finns få saker som är så välgörande för kropp och själ som att sjunga tillsammans. Och kanske det är därför som allsången har blivit en sådan succé. Och jag ser fram emot att sjunga tillsammans med Skånes bästa kör. Den som du är med och sjunger i. Och nytt för den här säsongen är att vi ska sprida allsången över hela Skåne. Den fina traditionen tillsammans med lokala körer. Så vi ses antingen här på Malmö Opera eller på turné. Mm.